Välkomna! Idag ska vi se runt i pizzaparken och här har många folk. Vi kan börja med gröna grejen och man kan göra så här. Man får lite jävla liksom, men det är fortfarande kul. Där är många barn som har dött, men ja, vi går vidare. Här har vi gräs och här har vi bäck. Det är ju jätteroligt. Man kan sitta här. Och så kan man sitta här. Och så kan man sitta här. Och sen, nu går vi vidare till sten. Den här stenen har funnits här i många år. Man kan hoppa. Man kan ramla. Till exempel så här. Och så kan man också. Här är någon pinne. Här brukar det finnas rökgrejer till och med den här. Och sen går vi vidare. Och sen kan man ta lite här. Fint kille. Ja, och nu går vi vidare. Fint kille. Det är också. Här har vi en sandlåda. Man kan leka. Och där har vi buskar. Och nu går vi vidare till en pinne. Från en buske som heter Bauer. Och vi går vidare. Och här har vi klätt. Man kan vara här. Man kan vara här. Och man kan vara här. Och det är därför man är här i pizzaparken. Hej då!